Hej alla där ute! I detta avsnittet tänkte jag att vi skulle göra lite släppers, eller vad ska jag säga, riktskedar kallas det på svenska. Jag har några olika modeller här som jag tänkte visa innan. Sen har jag två bladfjäder här. Gamla duetter som har blivit skrotade. Så att jag tänkte jag ska göra en ståsläpper, eller en riktsked av den här. Så vi kan visa lite grann att det går att göra fel. Man behöver inte köpa dyra grejer, man kan själv tillverka det. Jag tror jag är mindre så jag vet inte riktigt vilken jag ska använda. Vi får se. Den här verkar vara minst rostig. Problemet är att man får djupa prover för att man måste slipa, det måste vara helt som den där är. Ja, jag hoppas ni gillar stuket när jag filmar, att jag liksom försöker hålla mig här lite närmare varför. Ni behöver inte se mig, det är inte det är riktigt det handlar om. Här kan man ju säga, har jag tillverkat en riktsked här eller en metal slapper som det heter på amerikanska eller engelska. Den är tillverkad av en gammal fil. Så det var ett jäkla slipande. Jag skulle falla slipa en lite till och förmodligen lite rostigare och läget här. Men ju finare man har den, ju bättre resultat får du när du använder den. Vad heter det? Det är inte gör man en märke. Sen, när man ser en fil här så är den ju den är rak där och jag har tummen i de ändarna. Så när du slipar den så får du också grada till lite där. Man kan säga att den är lite rund så. Så att inte man slår märke i plåten när man använder den. Den här blir lite brutal den här. Men den är väldigt bra till andra jag också. Som till exempel när jag håller på och riktar någonting. Då kan jag använda även hammar. Ja, då kan jag även använda en plastklubba till exempel. Du har plåten här så kan man slå på den så att man liksom får en bred träffyta när du riktar upp någonting. Man kan även slå med järnhammar men då ska du ha skjutskapsögon på den. Där kan slå sig flisor, det är inte bra. Sen har jag en rikslev här som är, den är köpt, den här är en väldigt fin, väldigt, väldigt fint märke detta här. Den är också bra till om man till annat också. Den är lite som lite rund. Den är lite svår att rikta med. Men han är väldigt bra till att dra ut grejer. Till exempel om du håller på med en skärmkant och en dörr. Du behöver ut dörren lite grann. Då kan du sätta någonting emot och så kan du trycka liksom. Så riktar du dörren på det viset. Så det är inte bara till att slå utan den är även bra till liksom att och bända, och komma in i en bil och bända ut en bula och lite så är den väldigt, väldigt bra. Men det är här vi ska försöka nu. Den här är fin, men den är lite för stor. Hela allt att om man ska handrikta, man ska typ vara i den storleken här, om man säger. Man kan säga där, så. Och sen lite bredare. Den är nästan lika bred som den, inte riktigt, men det är gratis. Det har jag ligger bakom min verkstad. Massa sånt som jag samlar och skriver när jag skriver. Så här. Att jag gör den här där i framgång. Som sagt, den ska inte vara för mycket gravrost. För då blir det inte av när man skriver. Det vill man gärna. Nu ska vi se om vi kan hitta någon. Vi har den längre. Problemet för alla himmapular är om ni inte har gas så är det ju svårt att göra en sån här nästan. Man behöver ha gasverk för att kunna värma. Du kan inte blocka detta om du inte har gas. Det är sån hård. Mycket kol här till vad man ska säga. Det är 16 centimeter. Så där har vi själva slagrytan om man säger så. Då ska vi då ha. Där är den ganska bra själva den
vinkeln där, jag tror den kan vara 4 cm. Till och med 6 cm. Det är uppböjet där. Nu ska jag gå ur där. Så handtaget är 11. Men det var ju precis så jag släpp i hålet. Då är det handtaget där. Så uppböjet där, och där ska den kapas. Kap, och där ska den kapas. Kap, så. Då börjar vi med det, så ska vi se. Ja, då har vi råhemnet klart, om vi ska säga så. Att han är till handtaget där. Nu ska jag runda han lite här, runda lite omkring. Sen ska jag nu börja slipa själva slagytan så jag får den helt perfekt. Sen ska han ju slipa strängt här som här hade jag tänkt måla. Så att man, det är bara slagytan som ska vara rätt. Sen ska resten måla som en. Men det var mig bra. Något som tål att tänkas på när man håller på att det är att du ser på den här, inte man kan se det riktigt bra, men du ser att han är lite, lite svig, va? Och det är bara en fördel att han är det. Men tänk på när ni slipar, va? Så att ni märker ut att den ska slipas där. För man vill ju ha, man ska ju ha den lite, lite smårunda delen ska man ju ha och slå, va? Så man inte slipar där och bockar så att den blir på det hållet, va? Kanske självklart för de flesta, men det är inte för mig. Jag måste skriva, för nästa gång så har jag nästan glömt det. Så står man och slipar och så får man hyra om det. Så att man tänker på det, så att man ska ha den runda biten. Den är lite, lite rund. Och det är bra att han är det. Då är han kör med 36 papp på vinkelslip. Jävla ljus. Det var svårt att filma det. Den blir jävligt vacker redan där. Jag ska fortsätta köra upp. Då blir det 80 papper nu med osse på vinkelsläpp. Lite större skruvstyrka, men det går väl så också. För han självsvån, alltså, jag har inte kylat honom för hårt så han blir spröd, det är väl onödigt.
Ja. Då börjar den öma sig lite nätt. Jag tänkte jag ska sätta lite tejp på handtaget och se om det blir lite mjukare av det. Sen samtidigt så har man ju stort sett alltid handskar på sig. Eller inte, jag har ju inte. Så att... Passa på nu när han är lite varm så biter tejpen bra. Vill man så kan man ju sätta träantag på sig, men som sagt, det känns lite överkill för min del. Jag kanske att man sätter upp någon bit skumgummi på sig sen. Man måste prova någonstans ju så att... Ja, det är en klar pussa. Tänkte vi får ha lite färg på han också. Jävlar, jag kläder. Detta är Volvos svettprang. En gammal bok så jag känns som att man varar evigheter. Jag fyller på tinner och tinner hela tiden och mjukar upp den och sen... Den är ju dyr som påkommer till detta lilla, så tänkte jag, varför inte? Och i och med att den dyr kommer jag inte slipa väck färgen. Så, kan jag stå och torka. Den färgen där är inte rent ovanlig på... Här är ju gammalt här som sitter på denna här. Så den kulören menar jag är inte rent ovanlig att man använder för. Lever upp lite med lite färg. Ja, då ska vi se. Alltså den känns ju för jävla bra. Jag ska rikta lite grann här. Det kommer föra lite till, så ska vi säga. Det blir lite grann off-dolly där, det är en liten kula där. Ja! Den känns kanon, alltså viktmässigt också och balansmässigt. Så, då är det bara en rostlagning kvar där. Sen är den färdig, den är här till att kastas in i västerskapet. Så det kan ni följa med på som om vi ändå håller på med slap-on, så kan det bli en rostlagning också.
Då har jag även köpt en ny plastklubba på Amazon. Och den heter det Hasset 1951-32. De är väldigt bra när du riktar också. För om du till exempel så har mindre rullor, så vill man inte gå på med hammar och sitt järn. Då kan man ju sträcka på det. Där är ju den bra. Men det är inte alltid man kommer åt med det. Det kan jag varmt rekommendera om ni ska hålla på med bilar. Det är att skaffa lite även plastklubbor som man riktar. Så, jag har renslipat lite här nu så jag vet var jag är, var rosten är. Nu ska jag mäta ut mellanrummet mellan hålen, så jag tror att de är samma. Men jag ska mäta det nu så jag byter en ganska stor bit här, så att då kör vi. Då ska vi se. En avsågad gammal vinkelhåg. Det är också någonting jag varmt kan rekommendera. Till exempel här om man vill ha raka linjer här. Så är det inte så lätt. Här går det precis. Men ibland kan man göra det i vägen. Så att man inte kan. Då hade man inte kunnat. Det är en väldigt bra väg. Man ska skära, för man vill ju regla så att det har det rakt när man skär, så man inte har för mycket krokigt och snitt när man ska göra nästa bit. Ja, då är det färdigkapat. Då ska vi se om vi kan tillverka en ny sån bit. Den är lite krökt där uppe, man kan se det lite grann. Det blir ju sällan att det rostar precis rakt, utan det är alltid lite grann över givetvis. Det ska alltid vara lite jobbigare. Då ska vi göra en ny bit. Ja, hur ofta händer det att plåten är spill i det här som är stort sett rätt. Då gör jag en spillbit lite större så vi har lite stepp när vi håller. Vi gör inte här rätt från vi kommer till så långt så att den ska läggas på plats. Ursäkta. Då sitter den fast i alla fall. När man gör det så är det hårt. Ser man hur lätt det är att böja en tygsits. En mygsits är värre. När man står och böjer den så är det lätt att den, vad heter det? Jag tror jag blev kall, men det var ju för att det var kallt, inte för att det var varmt. Yeah. Om man böjer en mygsvets på det viset är det lätt att man bryter.
då var det svetsat och färdigt. Stort sett tillsynet. Då ska vi se om vi hittar det lite grann. Håll för ögonen. Och det sträcker inte plötsligt. Ja, då fick vi gjort en slapper. Eller en riktsked, som det heter på svenska. Men om ni vill lära er mer om såna här, hur man kan använda dem, så kan man ju gå in och, på YouTube och skriva slapper. Så kommer det upp både träslapper eller kommer upp metallslappers. Den här blev ju... Alltså jag är supernöjd, för den känns bra viktmässigt och den känns precis som han är, vad ska jag säga, han är inte övertung eller så, den är väldigt bra i mått. Och nu tar jag lite grann efter den här filen som jag hade, va. Så han är ju nästan 17 cm i där. Och sen blir han då 4 cm där. Där försvann ju där, den skulle inte vara 6 där, men den blev alldeles utmärkt som den är. Så han är 4 cm där. Och så blir handtaget 11 cm. Sen kan det hända att man sätter något skumgummi på handtaget, så det kan man ju vidareutveckla hur man känner. Men den känns superbra, både tygmässigt och allting. Den kan väl vara 5 mm tjock kanske. Den här är då tagen från en bladfjäder till en duett i detta här. Så visar det ju plastklubba. Suveränt när man håller på att rikta plåt. Den lilla vinkelhaken, den använder jag nästan mer än vad jag använder de stora. Den avskuren, så man kan komma in och liksom kolla läget när man håller på. Jag vill också säga att alltså för er som gör vid en bil och så, va, då klarar ni alldeles utmärkt utan den här. Va. Det här är ju mer om man vill ta plåtslagningen. Bilplåtslagningen till en lite högre nivå. Då kommer det sig in där man kan liksom rikta. Och då kan du rikta liksom så i mängd, för att du sprider ut det liksom. Du sprider ut formen på plåt, för du träffar en mycket större yta än vad du träffar med en liten skalle som blir så här till exempel. Så det är en väldig skillnad. Så blev det en rostlagning. Inte så stor, men är så viktig för att det ska bli bra. Nu ska det bara borras här och lite sågla söder. Så har vi en riktigt fin vicka där ute. Så får vi se vad vi hittar på nästa vicka. Hej då!